Hej och välkommen till vår kanal Hudik People. Den här gången har vi med oss gäster som heter Fimpen och Stumpen. Det är inga krav på att prenumerera på den här kanalen, men naturligtvis blir vi jätteglada om ni vill göra det. Det är helt gratis och du kan välja aviseringar på den lilla klockan, så missar du inget när vi lägger ut film. För er som är ny här så är det jag som är Anders, och hon som sköter allt förutom filmning och körning heter Anneli. Ja, hon kör lite ibland. Hon har även hand om vår Instagram-sida där hon lägger ut väldigt fina bilder, så besök den också. Ja, i förra filmen så kom vi fram till Alven, men det vi glömde, vi var faktiskt i Fulda innan och det glömde vi helt ta med. Så jag tror att vi struntar i Fulda överhuvudtaget. Det får bli en annan gång, eller aldrig. De hade ändå för trånga parkeringar där, allting strula tyckte Stumpen. Så det var jävla tur att han hade Fimpen med sig som kunde hjälpa honom att parkera, för han hade väldiga problem, men till slut lyckas han, hyfsat i alla fall. Ja, men sådär, äntligen. Nu vart det väl bra. Eller? En storkjävel. Vad är det att se? Tryck igång filmen nu. Coming to a YouTube channel near you. Based on the incredible true story. Ja, men då har vi äntligen kommit fram till Rotenburg ob der Tauber. En platt fågel. Jesus står det här. Vad brun? Ja. Det var den där dagen när gick så jävla långt. Det var helt brunt. Nu ska vi se om jag minns rätt, för historia var inte mitt starka ämne i skolan. Men jag har för mig att det var Konrad III som uppförde borgen Richenburg 1142.
åt Hohenstaufiska ätten. Men Toberdalen hade varit befolkad sedan 960-talet och år 1247 blev staden en fri riksstad. 1356 förstördes delar av Richburg vid en jordbävning. Det upp igen och var i början av 1400-talet en av rikets största städer med 6 000 invånare. Idag är de nästan 11 500 invånare. Tyska bondekrigen nådde staden 1525 och gjorde att stadens befolkning minskade dock. Och 1631 under 30-åriga kriget erövrade staden av den kejserliga truppen under general Tilly. Den protestantiska staden hade gjort motstånd i hopp om att svenska trupper skulle komma till undsättning. Ingen förstärkning kom och staden skulle skövlas och brännas. Nu fick staden ett val. Om någon kunde dricka en glasbägare på drygt 3 liter vin så skulle staden skonas. Den gamla borgmästaren Nusche antog valet och svepte hela bägaren och Tilly skonade staden. På Rheinstreichstuben finns ett klockspel som återger händelsen flera gånger varje dag. Den firas också årligen med festspelet Dauer Münzentrunk, mest av hävdingen. Den här staden skulle man behöva minst en hel dag på sig för att gå igenom. För nu såg vi bara toppen på isberget. Jag har ju världens sämsta lokalsinne så jag måste snabbt in i butiken och snabbt ut för att springa ifatt Annie som följer med Stumpen och Fimpen som tyvärr inte orkar gå så långt. Så det här var den enda butik jag hann gå in i tyvärr. Men 3000 steg blev det i alla fall idag fram och tillbaks. Och Stumpen, den stackaren, han var nära hjärtinfarkt. Ja, men då åker vi vidare mot München. Ja, då har vi kommit fram till München och till en camping som heter Obermenzing. Den är ganska stor och det var ganska fint. Det var ingen dusch och grejer. Ja, här skulle jag egentligen visa upp staden München, men tyvärr så blev det sånt regn så vi stannar kvar på campingen, så ni får kolla på den istället. Kanske inte mycket att se, men någonting måste ni få se.
Hejsan. Och duscha här inne. Det var fint så här. Men det jag missade, det var ju att man skulle köpa polletter i den där maskinen där. Så det gick inte att betala med euro. Så jag fick duscha iskallt för jag tvålade in och allting. Så det var kanske en läxa man får lära sig till nästa gång. Men annars var det fint och fräscht där tycker jag. Knäpp på radion älskling. Alltså jag förstår mig inte på cyklister. De ska cykla på de smalaste bilvägarna som finns. Alltid. Där är smalast vägar, där är cyklister. Varför inte ta en bredare väg där de kan cykla vid vägrenen eller någonting? Eller varför inte använda cykelbanorna? Som här också, det finns ju massor med avstickare där vissa cyklar då. Nej, men då ska en del vara märkvärda och visa att de törs cykla på smala, stora vägar för bilar. Det var lika i Lofoten. De smalaste vägarna, där kryllar av cyklister. Varför cyklar de? Det måste vara mindre farligt att cykla på E4 som är mycket bredare. För det måste ju vara så lätt att stöta till en cyklist här. Och så hytter de en även åt folk och så här, ja, som att det är de som äger vägen. Men de har inte betalt en krona i vägskatt, men de ska ändå bestämma över vägarna. Ja, jag tycker det är märkligt folk faktiskt, cyklister. Fan, det finns för cykelbanor. Får se nu vilken väg ska jag ta. Det finns ju 2 alternativ. Jag kör en farliga. Ja, nu kanske jag låter bitter, men det är jag inte. Jag är avundsjuk. Jag vill också cykla så här som alla andra gör. Det ser ut att vara en frihetskänsla. Det skulle jag verkligen vilja prova på. Ha en riktig cykel och ut och cykla på så här fina, smala vägar. Ja, jag vet vad ni tänker nu. Ni tänker, vad tyst du varit här? Och varför säger han ingenting? Varför berättar han ingenting om den här fina staden? Vart ligger han? Hur tar man sig dit? Och så vidare. Jag kommer fan inte ihåg vad den heter. Så ni får... Det är skönt med lite tystnad ibland också. Cykla vidare nu. Men kolla vilken skillnad på graffiti mot hemma. Det här ser riktigt proffsigt och fint ut. Hemma där bara små unga som klottrar. Ja visst, det kan finnas något fint hemma ibland också, men det är sällsynt. Här var det riktigt fint klotter. Vad fan, det kan vara jobbigt med tystnad då.
Knäpp på radion, Anneli, så får vi höra lite tysk fin musik. Och för er som vill ha tystnaden så sänk ljudet nu bara. Ja, nu är vi i Tyskland där det cyklas jättemycket. Det är mer cyklister här än det är långtradare i södra Tyskland. Är det kranvatten? Ja, det märks att vi är i södra Tyskland, att vi snart börjar närma oss Österrike, för nu börjar bergen dyka upp lite varstans. Ja, men titta, när man pratar om trollen, här har vi det. Här är ju Österrike. Jag förstår att det kallas Brennerpasset, för jäklar vad det luktar brända bromsar här. Det var en sån nedförsbacke så man fick ju bromsa nästan hela tiden. Och lastbilarna kan jag tänka mig, där nöter rejält på bromsarna. Ja, vi ska äta snitsel så vi har slagit in Guesthouse på GPSen och den visar oss hit. Tyvärr fick man inte köra med lastbilar och större fordon här. Och nu förstår vi varför. Och det gick ju inte parkera efter Guesthouse heller naturligtvis.
där vid guesthouse här. Ja. Ja, jag trodde att vi skulle komma upp till ett sånt där gasthouse, men det vart ju tok där. Det fanns inga parkeringar. Det fanns där. inga parkeringar. Ja, men vi kommer ju ner till byn här igen. När vi åker ner den här vägen. Ja, bra. Ja, första macken. Ja, bra. Ja, man fick väl inte åka med såna här. Ja, precis. Ja. Hej. Fortsätt på B182 i 5 kilometer. Det ser ju så stängt ut där. Det här var ju... Ja, det är gärna Ja, men det reserverat. är stängt. Ska vi äta schnitzel Schnitzel. vid guesthouset här? Ja. Ja, i det här gästhuset hade de inga schnitzel. Ingen mat överhuvudtaget faktiskt. Tydligen har pandemin drabbat Österrike jättehårt på kockarna. För under pandemin så sökte kockarna nytt jobb och sen har de jättesvårt att få tag i kockar. Så har de öppet så har de bara öppet på helgerna, inte på vardagar. Jakten på schnitzeln fortsätter. Bilbanor. Här borta finns det någon mataktigt. Ja, nu lär vi äta vad fan som helst. Ja, nu lär vi äta vad fan som helst. Här var det mer lastbilar än cyklister. Åh, kolla där. Det är Lotta. Ja. Ja, vart äter man någonstans? Nej, det här, jag vet inte. Ja, det var ju restaurang i det här bruna huset där, men de hade spärrat av vägen så man kunde inte ta sig in dit, så det var säkert stängt där också. Nu hittar vi ingen schnitzel, men nu är vi i Italien så vi får se vad vi hittar. Det blir säkert något gott. Fint här då. Nu gjorde vi ett försök att käka vanlig mat istället och det fanns pizza här inne, men det var ingen som fattade hur vi skulle. Den låg där, men det var ingen som kom och hjälpte oss. Så jag vet inte hur vi skulle beställa maten eller så här. Så vi åker vidare, vrålhungriga. Åker vi vidare till nästa ställe och hoppas på bättre lycka där. Ja, i semester, det var all tid i världen. Vi stannar på en annan bensinmack, se om de har någonting att äta. Nu är vi vrålhungriga. Ja, nu har vi ätit italiensk varm macka. Det var som pizza ungefär. Nu ska jag gå och plocka vindruvor här borta, tänkte jag.
Nej, det ska jag inte. Vi ska väl fara vidare nu och hitta någonstans vi kan parkera över natten. Jag tror vi svänger av här så tar vi tunnelbanan istället. Jag kör ut på vägen igen. Nej, stäng inte av. Vi är snart framme. Vi ska få se, det är jättefint där. Äppellunden. Ja, då har vi kommit till en ställplats alldeles vid en vingård. Underbart, jättevackert. Det skulle vara gratis här enligt appen, men det var det inte. Det kostar 32 euro, det är väl ungefär 400 kronor. Men det var jäkligt fint. Ska vi... Ja, fint. Fint. Ja. Ska vi köra upp här eller ska vi köra upp på... Första ställnatten i Italien. Jättefint ställe. Det var någonting Andersson tipsade om. Han tyckte det var jävligt billigt och så här. Nej, han är trött. 4 000 bara. Han är lite lack. Han är lite lack. Han lackar ju. Det var ett jättefint ställe. Det var fint ställe. Ja. Det var jättefräscha, fina toaletter och jättefina duschar också. Så det var verkligen ett kanonställe. Verkligen att rekommendera.
kiwi! Jag älskar kiwi! Ja, nu när jag äntligen är på en vingård så tänkte jag berätta lite om hur det var på den här gården och varför de odlar vissa druvor och vissa äpplen och så här. Men ja, vi fick inte lära oss så mycket om viner i skolan, det var mest historia så här. Men då tänkte jag ringa en kompis, Bengt Frithiofsson, men han svarar inte, så tyvärr får ni inte veta mycket mer om den här vingården. Men jävligt fin var den. Åh gud vad det där var omoget, älskling. Kolla hit så de vet vart vi är någonstans. Ser ni, vi är i Tantalunden. När jag gick i skolan så läste jag om ett par som bodde här. Adam och Eva hette de. För visst fan måste det här vara paradiset. Jävlar vad fint det var här. Ja, vi träffade en från Övik här i Italien. Det var faktiskt jäkligt roligt att prata svenska och supertrevlig var han. Och, vad heter du då? Micke Lindström. Micke Lindström från Övik. Jättetrevligt. Ja, det är kul när folk kommer fram och pratar, absolut. Alltså, Ja, men det är så. första svensken vi träffar på utlandsresan här. Ja, som ni ser så börjar det bli riktigt mörkt. Det går knappt filma längre. Så jag tror vi ger oss här, för den här filmen har blivit ganska lång också. Men alltså, jag är så tacksam och glad att ni har tittat till slutet. Ja, ni som hör det här. Det är ni som har tittat till slutet. Och ni är helt underbara. Tack för att ni finns och glöm inte att prenumerera, så syns vi snart i nästa film. Ha det så bra. Hej då.